Du har pissat. Jag och här. Ja, ja, vi var där ute i stan. Alltså, ja, vi var ju här ute. Vänta, jag ska visa er. Vi var liksom här ute och säljde saker. Liksom god grejer. Ja, och då fick ju vi betalt. Ja, här har och sen hittade vi en alltså. Här, det här fick vi. Plus några 50-lappar och så. Mm. Men vi har ju blivit skammare. Vi fick ju en cent. Titta. Det är inte här har vi en riktig svensk krona som finns idag. Här har vi en himla cent som inte är... Alltså, what the... Alltså, titta. Titta vi har fått en gammal peng. Hallå, kommentera vad vi ska göra. Ja, kommentera om vi ska möda personen eller vad fan vi ska göra. För alltså, nu är jag så jävla arg. Eller... Kommentera. För fan. Hörrni, hon säger att vi ska polisanmäla det. Alltså, hon är en idiot.